När man går dag på dig! Idag ska vi prata om user experience, det vill säga hur vi kan öka vår eh, hantering av webbplatsen. Att göra så att besökarna gärna kommer tillbaka till våran sida och hur vi gör för att se till att besökarna hittar på våran webbsida. Det är ju det som mycket av webbdesign handlar om. Det är ju just att underlätta för besökaren att hitta precis det som besökaren var ute efter. Så det vi ska prata om idag är helt sonika user experience som är då ett ganska brett område som hanterar allt från hur vi upplever när vi tittar på en webbsida och hur vi navigerar på en webbsida. Vad är det för färgval, hur placeras objekt och så vidare och så vidare. Vilka typsnitt är det som används? Alla de här sakerna samvägt gör ju vårt totala intryck av webbsidan. Så det är det där vi ska prata om idag. Jag letar upp ett par definitioner av vad user experience är för något. Om vi går till Wikipedia så säger de the way a person feels about using a product, system or a service. Så enligt Wikipedia så har vi där definitionen på vad user experience är. Om vi å andra sidan går till ISO, standardiseringsorganet, så säger de att user experience är a persons perceptions and responses that results from the use or anticipated use of a product, system or a service. Så definitionen är någorlunda likartad på vad det där om vi slutar med att titta på vad Smashing Magazine säger om user experience så är det How a person feels when interfacing with the system. Oavsett vilken av de här eh, definitionerna som vi väljer att använda oss av så kan vi nästan se att det finns eh, en del saker som är liknande oavsett vilken definition som vi använder oss av. Det hela handlar om användaren hur användaren känner när användaren nyttjar någonting som vi har designat. Det tycker jag i alla fall är en av de här grejerna som vi kan säga är likartat oavsett vilken definition som vi pratar om. Så vad är det då UX handlar om? UX står ju för user experience. Men vad handlar user experience om? Det finns otroligt många definitioner och många uppfattningar om vad UX handlar om, men det kan väl på det stora hela i alla fall koka ner till att göra upplevelsen av att använda i det här fallet en webbtjänst så bra som möjligt. Att lämna besökaren av tjänsten med ett så gott intryck som möjligt exempel på saker som UX kan tänkas handla om det ska upplevas värdefullt det ska upplevas användningsbart det ska upplevas tillgängligt. usable, alltså vi ska kunna använda saken som vi som vi som vi har designat. Desirable, vi ska vilja använda saken. Credible, vi ska känna att det ger oss och det ska vara findable så de här sakerna sammantaget ger mig en känsla av vad user experience handlar om. När vi på våran webbsida designar någonting så gör vi ju alltid det med en viss besökare i åtanke. Besökaren av sajten är ju huvudmottagaren utav sajten så när vi designar något så ska vi aldrig glömma av att vi designar alltid något för någon. Det är någon individ som behöver precis det vi designar. Idag tänkte jag att vi skulle gå igenom några bra saker om UX för att skapa oss en liten känsla om vad UX är och saker att ha i bakhuvudet när vi designar våra webbsidor om jag säger till exempel ett foto på en bil så kan ju det här vara det jag har i åtanke. Det här är ett foto på en bil. Det är ett foto och ja, det är en bil. På det här sättet skulle mitt eh, objekt bil kunna vara. Men UXen i det här fallet ger mig då möjligheten att kunna gå lite djupare på det här. Om jag förklarar det här så det här är ju också en bil. Lite annan klass av bil men det här är ju också en bil. Att ha de här två bilderna i bakhuvudet lite grann när man tänker sig UX låter som en bra idé Jag försöker att ha det själv i bakhuvudet när jag designar saker och ting. Att sälja in en produkt på ett eller annat sätt kan göra stor skillnad för UXen på det hela. Att ha bra UX på en sida är väldigt hjälpsamt för den person som besöker sidan. Om vi har en bra UX så hjälper vi personer att snabbt hitta det som personerna ville hitta. De flesta besökare kommer ju till en webbplats på grund av att de vill hitta någon information och det är vår uppgift som designare av den här webbsidan att göra den resan så bra som möjligt. Att ta personen ifrån fundering till faktiska resultat och göra den resan så bra som möjligt. Det är det som UX handlar om. När vi designar någonting så är det ofta en ganska bra idé att på något sätt föreslå saker som också kan vara relevanta. Om man söker efter exempelvis blåa klänningar så kan det vara smart att även ge lite relevanta tips på att det finns även blåa kjolar att köpa eller gröna klänningar för den delen också. Att ge lite tips på andra relaterade sökningar är ofta det också en bra idé. Att eh, ta sig till bra UX är naturligtvis en resa i sig. Det finns en del olika metoder vi kan använda oss av för att titta på det här med UX och se och identifiera saker som kan förbättras. Vi kan eh, skapa dagböcker exempelvis. Vi kan eh, se vad som händer när vi sorterar om våra rubriker, titta över innehållet som jag har. I WordPress-världen så finns det mycket hjälp att tillgå. Det finns till exempel seo SEO-plugin, bara för att nämna något som då kan läsa text åt mig och ge tips på hur jag skriver en bra text. Ett annat vanligt knep som man använder är ab testning det vill säga att vi gör två versioner av något och sen så låter vi användare testa version A och testa version B och därifrån så kan vi då se vilken av våra två alternativ som gav bäst resultat. Vad som då är bäst resultat, det får vi ju bestämma oss för tidigare. Ska kanske bäst resultat vara att vi säljer mer av en viss produkt eller ska bäst resultat innebära att en besökare hittar till rätt information med färre antal klick? Det finns ju olika saker som kan vara bra beroende på vilken situation man befinner sig i. Det som då kan komma ut ur en UX som man har gjort när vi har gjort en UX så finns det väldigt många olika saker som kan bli resultatet av det här. Det kan exempelvis resultera i att vi har någon form av sitekarter eller någon wireframe över hur sidan är uppbyggd. Vi kanske har storyboards. Vi kanske jobbar efter personas. Det finns många olika, många olika saker som kan vara resultatet av ett UX-arbete på en sajt. Jag tänkte dock är det som så att eh, att tillverka en sajt det brukar gå ganska snabbt men att tillverka en bra sajt det tar avsevärt längre tid. UX är en av de viktigaste komponenterna när vi gör en webbsida. Det är en komponent som ganska ofta glöms bort, men den är väldigt, väldigt viktig. En bra UX gör så att besökaren snabbt hittar informationen som den söker, om det nu var det som var målet. En bra UX kan göra att försäljningen ökar om det nu är det som är målet med det hela. Det finns dock en del mer eller mindre specialiserade sätt att jobba efter när det gäller UX. Det finns designmönster som gör att vi kan kategorisera våran sajt in i någon av de här kategorierna. Och där i de kategorierna så får vi tips på hur vi kan designa saker och ting. Jag har jag en liten fråga här? Vilken är den viktigaste sidan du har på en webbplats? Om du tänker dig att webbplatsen består av massvis med olika sidor och eh, min fråga är helt enkelt vilken av alla sidor som du har lagt energi på att skapa. Vilken av de här sidorna är viktigast? Naturligtvis är svaret den sidan som besökaren kommer på. Om jag söker på någonting och får upp det som jag sökte efter, då är ju det den viktigaste sidan som finns på webbplatsen. Vi tar ett exempel på det där. Har du någonsin sett den här sidan till exempel? Jag kan berätta att det här är startsidan på Wikipedia. Det finns ingen som har sett startsidan på Wikipedia. Nej, den sidan som är den viktigaste sidan på webbplatsen är den sidan som besökaren kommer på helt enkelt. Den sidan som besökaren har klickat på och läser, om det nu kan vara det, eller köper, om det är det som är syftet med den. Den sidan som besökaren landar på, det är den viktigaste sidan på hela din webbplats. Det är lätt att tro att till exempel startsidan är den viktigaste startsidan kan vara en viktig sida om vi tar ett exempel aftonbladet.se till exempel. I det fallet så är ju startsidan den viktigaste sidan därför att det är det som är ingångspunkten till sajten. I många andra fall så om vi tar exempelvis wikipedia som vi såg nyss där är ju naturligtvis Wikipedias startsida, den minst viktiga sidan eftersom när du söker på någonting så kommer du aldrig till Wikipedias startsida. Så den viktigaste sidan på en sajt är den sidan som man helt enkelt kommer till som besökare.